Nu är nog kameran åt rätt håll. Hej på er! Vad trevligt att se er! Men nu ser ni mig. Och det kanske inte varit så mycket bättre, men i alla fall, det skiter vi i. I alla fall så ska jag spela Julabos första komposition, och det ska jag inte göra ensam. Men vem då, undrar ni? Givetvis Julabo. Och varför gör jag något sånt här då? Ja, är man en sån som jag, som har epilepsi, som har Asperger och en jävla massa sjukdomar, då är man tillräckligt dum i huvudet för att prova sånt som detta. Sagt och gjort. Nej, gubbjävel, fuska inte med det nu. Ska ställa din tonerna rätt först. Jag tar där. Det blir bra. Ja. Då kör vi 3, 2, 1. Jag skulle vilja se Henrik Påle göra om detta.